Hej allihopa! Hallå! I den här videon så kommer ni få se Tage när han löshoppas och så kommer ni också få se Samuel när han hoppar boppen. För Samuel ska ju nämligen hoppa pinjump på boppen på lördag. Yes, så det kommer bli en 2 dagars vlogg. Och idag som är första dagen så får ni hänga med när Tage löshoppar och imorgon, ja inte imorgon för er utan imorgon för vår del, så ska ni få se när Samuel hoppar boppen. För då ska vi bygga upp en bana så vi får känna på och se vilken höjd han ska hoppa på pinjumpen. Ja, precis. Så det är med andra ord därför som boppen inte hoppar idag. Exakt, men innan vi börjar med allt det här roliga så vill vi bara säga en rolig grej till er. Mm. Och det är att vi vill jättegärna komma ut och träffa er på era ridskolor, ridklubbar, vad det nu kan vara. Det behöver inte ens vara någon ridklubb, men eftersom vi har en hästig inriktning så är det väl det som vi riktar in oss på helt enkelt. Ja, för det är nämligen så att vi har 2 stycken färdiga föreläsningar och det vore så kul att komma ut och hålla dem för er. Mm-hmm. Och den ena den handlar lite mer om mobbing och sånt i stallet och den andra handlar om vår resa, helt enkelt genom YouTube och blogg och allt sånt där. Ja, så det är alltså de här 2 föreläsningarna som vi kommer att hålla för er. Och den föreläsningen om mobbning, den handlar om mobbing, självkänsla, självförtroende. Också kopplat mycket till stall och hästar och ridning och även till sociala medier. Ja. Eftersom det är ju det som vi har mycket erfarenheter av och vi vill dela med oss våra tips och erfarenheter till er. Ja, och den andra handlar då om YouTube och vår resa genom sociala medier och hur vi hamnat där vi är idag. Mm. Jag tror inte att det är så många som har kanske full koll på exakt vår resa här på nätet så att säga. Så det kan nog vara roligt för er att få reda på allting och så får ni lite så här bakom kulisserna, snack och ja, men allt sånt där roligt som ni inte får se nu när vi filmar på till YouTube helt enkelt. Mm. Så jag tror att de här 2 föreläsningarna kommer komplettera varandra väldigt bra, för i den ena får man lära känna oss lite mer och i den andra så blir det lite mer pep talk eller vad man ska säga. Ja, men precis. Så är ni intresserade av att vi ska komma och hålla föreläsningar på er ridklubb, i ert stall, vad det nu kan vara, kontakta oss på elvstrands@hotmail.com. Och vi vill ju faktiskt inte bara föreläsa hos er, utan vi kommer jättegärna och har gästträningar med på olika temadagar i stallet. Alltså vad som helst, det är bara ni som sätter gränserna tänkte jag säga, men ni kommer med idéerna och så vill vi jättegärna förverkliga dem. Ja. Så ta kontakt oss på mailen helt enkelt så får vi höras där. Kan vi smida planer? Exakt. Men nu ska vi dra ut i stallet. Yes. Nu är vår löshoppningsbana uppställd och vi brukar köra boom, 1 galoppsprång till hjälphinder och 1 galoppsprång till oxersen. Och sen så anpassar vi såklart avståndet mellan till respektive häst och sen så fångar man upp hästen i hörnet där borta sen. Och Tagis han har börjat skritta fram här och få kika lite på banan. Så nu ska han och Ansi knalla över bommarna och de små nedsänkta hindren. Tror du han är peppad på dagen, Anna? Nej, jag är nog mer pepp än han. Antagligen. Han ser riktigt pepp ut, får jag säga. Bara så måste vi skritta igenom det här. Jag vet. Oj! Åh, du är så klumpig. Du är fin. Tage, han springer iväg själv. Han vet vad han ska göra. Vi tänkte att han skulle trava nu egentligen, men det vill inte han. Oj! Bara lite mat där borta också. Tage fattar fel galopp. Oj, oj, oj. Får ha lite bättre tempo nästa gång, gubben. Snyggt, Tage! Duktig! Du får nog jaga på lite, Sara. Lugnt. Det var länge sedan han löshoppade så högt. Tage är lite pigg just nu. Nu har vi lagt ner till bara en liten oxer så kan bara få komma och leka igenom en lägre höjd en gång. Vi brukar göra så när vi löshoppar att vi höjer upp lite successivt och sen när de har hoppat högsta språnget så lägger vi ner det så de bara får avsluta på en lägre höjd. Oj, oj, oj. Han är snabb. Nu håller jag på att skritta av Tagis efter att hans
löshoppning var klar och vi är jättenöjda med honom. Anna, hon har åkt till sjukgymnasten nu, så det är därför som inte hon är med just nu i filmen och skrittar av. Hon hade lite bråttom dit. Och vi är så himla nöjda med honom idag för att han har dels hoppat bra och så har han varit så himla modig. För han kan bli lite osäker vid hoppning som ni vet. Och även vid löshoppning att han kan behöva lite pepp av den personen som står bredvid hjälphindret. Men idag så löste han allting själv. Ingen tvekan. Han rev inte en enda gång. Han stannade inte en enda gång. Så vi är supernöjda med honom. Och du tyckte det var kul, eller hur? Det stynktes på honom att han tyckte att det var jättekul idag också. Då kör vi igång dag 2 på vår 2-dagars vlogg. Och nu ska vi gå ut och mocka i lösdriften. Mm. Och sen ska vi väl bygga lite bana och sådär. Så kommer väl Samuel så småningom så här. Ja, för Samuel ska ju träna till lördagens painjump. Och vi håller innerligt tummarna att vi kommer kunna ha den här painjumpen. För vädret har varit hemskt det senaste. Nu är det bra idag, så paddocken är väldigt fin just nu. Mm. Men den tål inte hur mycket regn som helst. Nej. Då blir den ju hal och kraftig liksom. Ja, precis. Och grejen är att den pallar ju regn när det kommer liksom massa regn på en gång. Mm. Och typ under en dag. Men nu har det regnat jättemycket typ i en veckas tid. Så då blir det desto värre. Men vi hoppas att det ska gå vägen. Ja, planen är att det ska göra det i alla fall. Men vi kör igång nu då. Mm. Nu är vi på plats här ute och ni ser ju hur jäkla kraftigt det är. Jag har på mig gummistövlar. Här står våra älsklingar och äter. Vi har tagit ut hö nu så att de får fri tillgång på både hösilage och gräs. Och den här lilla luringen kastade av Anna idag i skogen. Eller hur? Vad hände då, Anna? Ja, vi red ut. Och så kom vi till själva grusvägen där vi brukar trava. Mm. Och det hade gått jättebra hit liksom fram till dess. Och jag tänkte att vi kommer säkert behöva bråka lite. Jag och Tage, för det brukar vi göra när vi rider ut själva. Men det var inget. Men så travar vi. Och så tvärnitar han. Och verkligen tvärvänder så här. Mm. Så jag bara bunk ner i backen och tänkte bara släpp inte tygen. För han brukar liksom dra raka vägen hem. Men det gjorde han inte, utan han ställde sig på att stirra på jordhögen som han blev rädd för. Mm. Och sen så satte jag upp igen och så fortsatte vi. Och då var det typ lugnt. Han stack ner lite i en åker innan vi kom överens om vilket håll vi skulle gå åt. Lite så. Men jag kom på att bara, varför filmade jag inte? Alltså vi skulle filma en stallvlogg idag. Ja. Men jag hade inte tanke på det när jag skulle bara rida ut en liten snabb. Nej. Tänk vad kul man hade haft GoPro på mig. Ja, när du flögit av. Suck. Jag måste bara filma där. Jag och Anna står och mockar och Tage han kom och följer efter Anna. För att han vill bli kliad. Och vad händer om du slutar? Ja, nu ska jag gå och ta en skethög här borta. Men varför? Jo. Nu. Då följer han efter Anna och bara kliar mig, kliar mig. Alltså, han är riktigt creep. Ja, du är riktigt stalker. Ja. Kalliga och gosha mysha. Mm. Är ju charmis. Och så går iväg lite igen. Och så suckar han. Ja, han bara jag måste gå 2 meter. Gud vad du är jobbig. Går det bra? Ja, men det är väldigt... Väldigt skitigt just nu. Väldigt klenigt. Nu har Samuel kommit. Hejsan. Hallå. Råkar du ta fel grimma eller? Söt. Vi får gå in och byta grimma då, Bopsi. What an ass. Have you been working out lately? Oh yeah. Alltså, vi måste ju bara prata om det här pälsklanset. Som vi, jag tror att jag vann, vi vann det på någon tävling som typ hederspris. 5-star detangler. Och vi har använt det några gånger nu. Och herregud. Vilken vad det doft. Luktar. Det är det sjukaste jag har varit med om. Ja. Det luktar som du ska få känna om vi sprutar rätt ut i luften här. Åh, du sprayar på min hand. Känner du? Inte nästan någonting. Mansparfym. Exakt. Det luktar mansparfym. Eller typ såhär shave moist vatten. Ja. Alltså det luktar så sjukt. Det luktar en blandning man hade och typ så här honung eller något. Ja. Nu sitter jag här och chillar medan Samuel värmer upp och Anna tjötar på honom. Precis, jag coachar. Om att han ska göra tempoväxlingar och byta sittben och allt vad det är. Ja, framåt. Nu ska vi prova att länga lädren åt hål för att se om det kan hjälpa Samuel att få till en lite bättre drivning.
Ja, det är ju din svårighet i ridningen, Samuel. Det kan man säga. Den här lilla hälen. Jag vill inte gärna stanna här liksom. Nej. Så åker jag är van vid högklackat. Ja, och så åker jag gärna in så. Ja, precis. Det är inte bra. Nej. Men vi jobbar på det. Ja. Oj. Det gör det här i alla fall. Det är bra. Lite mer galopp. Den galoppen är bra. 3, 2, 1. Ja. Bra. Vi planerar ordentligt innan, Samuel. Redan när du är mot hindret, titta vart du ska. Upp lite med huvudet på dem. Så ja. Titta vart du ska. Du ska åt höger nu. Höger. Bra. Snyggt. Den jävla sväng alltså. Ja. Lite mer galopp. Så ja. Ja men gud. Och nu står du åt vänster. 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 Ja. Vänster nu. Utom att komma rätt in. Bra! Mycket bättre! Jättebra! Nu då, Samuel? Inte bra. Jag har jättedåliga vägar. Ja, du planerar alldeles för dåligt. Ja. Ja. Men det blir rätt god träd alltså. Va? Nej, det blir inte det om du tar ut svängen verkligen. Då är det en jättelätt sväng. Ja, så att du behöver verkligen planera bättre. Och när du svänger, eller när du vill att liksom få ut honom, ta verkligen och styra med din yttre hand och så driv på med inner. För då blir att han bara, okej, okay, gör han nästan lite skänkelvikning. Mm. Jag gör ju typ så bara. Ja, och det är väl rätt, men du måste driva på med skänken också. Och lägga vikten där. Han ska inte svänga höger, utan han ska gå åt höger. Ja, precis. Och sen, man får tänka lite att hela kroppen ska åt höger. Mm. Och sen om man landar i fel galopp, att du antingen bryter av och rättar med en gång, eller bara kör på som det är. För att, ja, som att det blir att efter 10 språng, bara, men hallå, han byter aldrig, så man bryter av. Då så har man typ 5 språng kvar till himlen, så det är liksom lite så här. Så, det ja, men jag tycker att vi tar samma bana en gång till. Ja. Och så att du, det var jättebra galopp. Det var det. Det var superbra. Men så att du ser till att verkligen planera och ut i svängarna så att du verkligen får hinner, för du får tid på det innan också och innan räcket. Mm. Precis. Jag med. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh! 3, 2, 1. Hallå! Snyggt! Ut galopp! Är det borta? Bra, håll galoppen nu! Snyggt! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja men gud! Kalas! Lite lugnare, Samuel! Håll ut vägen! Titta vart du ska! Titta vart du ska! Så ja! 3, 2, 1! Snyggt! Och fram!
4, 5, 6. Vi kan nästan lite plats för att komma språk. Ja. In. Beröm honom när han börjar slappna av. Duftig kille. Duftig poppy. Han börjar färdig nu när. Snyggt. Du kan byta lite varv också. Nej. Du lyssnar inte på mig alltså. Jo, men jag har lite mer att tänka efter. Hur tyckte du att det gick nu då, Samuel? Jo, men det gick bra till slut. Ja. Jag behöver fortfarande öva på vägen eller så, tänka på det. Ja. Så blir det nog bra. Ja, men det är ju bara rutin. Alltså, du har ju själva sitsen och gunget och liksom och hitta tempo. Mm. Vad gör du, muppis? Nej, så att det är ju ändå bra, för jag menar, det är ju ändå det allra svåraste nästan. Mm. Planering kommer ju med tiden. Ja. Nu gäller det att hålla den här galoppen och samtidigt ta halvvalt så att han inte bara rinner iväg och att han inte heller blir för långsam, utan att man får till den här perfekta galoppen, ja. Och samtidigt får ut vägarna, så kommer det bli hur bra som helst. Ja, men vi har bra jobbat. Vi har ju bestämt höjd också nu tills på lördag. Ja, det blir 70-80. Mm. Ja. Känns det bra? Det känns bra. Ja. Då är det dags för att säga adjö för den här gången. Nu ska båda grabbarna ut. Vi har tagit på dem tecken för det ska regna väldigt mycket nu i natt. Yep. Så det är bättre att vara på den säkra sidan, tänker vi. Hoppas att ni tyckte den här videon var rolig, så syns vi igen i nästa. Det gör vi. Hejdå! Hejdå!